Hej mina kära vänner och välkomna tillbaka till ännu en fixarvideo härifrån min nya lägenhet. Idag ska jag ta mig an vår walk-in closet. Här har ni hur det ser ut just nu. Jag och Sebbe hjälptes ju åt med att hänga in alla kläder. Det gjorde vi bara lite så här provisoriskt så att vi skulle få upp allting så att vi enkelt kunde ta på oss kläder och vi visste vad allting var och så här. Men vi hittade inte alla kläder då, så det fanns flera kläder som inte ens har blivit upphängda eller inlagda. Och sen var aldrig tanken att det skulle vara så här, utan tanken är att jag ska göra om här lite bättre så att vi optimerar platsen så att vi kan få plats med allt. Jag ska börja med att ta bort alla Sebbes kläder här. Nu ska jag faktiskt skruva ner den här hyllan. Först var ju min tanke här att jag skulle måla om, för jag vet inte riktigt hur bra det syns på kameran, men här är väldigt mycket så här svarta streck och grejer på väggarna. Det hade liksom behövts en uppfräschning. Men sen när vi hängde in kläderna och sånt så märkte jag ju att man ser ju inte ens väggarna, utan kläderna täcker ju allting, så det är inte så att man liksom tänker på det när man är här inne. Så då kände jag att det var väldigt mycket jobb för typ ingenting egentligen. Så det är ju faktiskt ingenting jag kommer ta och göra. Jag tror nog att jag bara passar på att torka av väggarna så att de är rena. Vi har ju de här som ni kanske känner igen från vår gamla lägenhet. Och det är dessa jag tänker att jag ska sätta in där istället. Jag tycker de här är lite mer praktiska eftersom man både så här kan hänga och själva liksom hängdelen är högre upp. Så att man får plats med både hängande kläder och sen även då trådbackarna under så att man kan vika in och lägga kläder där. Det är sådana här plastbitar som kommer med. Så här ser de ut. Som man liksom kan sätta så här. Så att de håller ihop sig. Så det vill jag faktiskt göra. Så ser det också lite mer enhetligt ut. Så redan nu så kan jag ju säga att det här kommer bli jättemycket mer plats. För nu har jag liksom allt det här under. Själva stången som hängde här innan var ju längre ner, även fast jag bara hade satt in liksom den här nedre delen, så hade liksom stången varit så långt nere så allting som hade hängt här hade liksom hängt nere i det här. I framtiden så tänker jag att jag kanske vill kanske lägga till någonting mer. Det här är ju ett system från IKEA och i deras planeringsverktyg så är det så här, man får inte lov att sätta mer än två på varandra. Men det behöver man inte följa. En sån här liten är 70,5. Så man hade ju kunnat sätta en till. Och alltså så här bygga flera lager. Nu är ventilationen där. Så jag tror inte att det blir så bra just här. Man hade kunnat sätta tre av det som är kortare. För de här är ju lite längre. Men jag ska sätta in en till. Och där tror jag att jag i framtiden kommer göra så att jag kommer sätta en liten till så att det blir mer liksom på höjden så att man utnyttjar hela höjden upp i taket.
För det blir så himla mycket utrymme här uppe i himlen som liksom inte används, som hade kunnat användas. Okej, låt oss hänga tillbaks alla grejer igen. Det bästa här nu är ju att jag kan vika in massa grejer och lägga i trådbackarna. Och det har vi verkligen behövt, för att här har inte varit tillräckligt mycket förvaring för att få plats med alla byxor och typ träningskläder och såna grejer. Min tanke är ju att hela denna sidan får bli Sebbas. Så han får ha alla sina grejer här. Han har ju inte så mycket grejer dock. Så det är inte så att det är jättemycket saker att lägga här. Så vi kör byxor där. Vi kör shorts här. Så blir det jättebra. Och sen så får jag se lite också vad som fanns i de där påsarna som vi inte har packat upp än. Här är en fluga. Nu vet jag inte riktigt var den ska vara. Eftersom vi inte hade platsen här nere innan så har jag ju hängt upp en del grejer som faktiskt kan vikas in och läggas i de här istället. För jag tänkte så här, tjocktröjor behöver ju faktiskt inte hänga upp, utan det kan faktiskt Sebbe ha här i denna högst upp. Fast alltså, jag funderar lite på om jag kanske ska lägga typ strumpor och underkläder där. Och så har jag hoodiesarna på denna sidan, så har jag typ kalsonger, strumpor, byxor och sen hoodies, träningskläder. Här är inte trådbackar till allt här. För att jag har använt de här trådbackarna till en sån här grej. Som jag har satt in i en garderob. Som vi har så här städgrejer och sånt i. Så tanken är ju i framtiden att köpa fler trådbackar. Och ja, såna här ställningar. Så att vi får ännu mer förvaring här. Men det är ingen stress med det, utan det får liksom så här komma med tiden när vi känner att vi behöver utöka lite. När man inte orkar diska kastrullen. Jag fick reda på nu att Sebbe kommer komma hem jättesent ikväll. För att han är iväg på en jobbgrej. Så jag och katterna kommer ha tjejkväll. Och det är det bästa. Det är så mysigt. Det är liksom inte så här ofta jag får ensamtid. Utan för det mesta så är ju liksom Sebbe hemma. Så när det händer såna grejer så njuter jag. Plus att jag får det imorgon också, för han ska på AV imorgon. Så jag får ännu en kväll ensam och alltså jag ska njuta. Nästa steg här blir att ta ut allt som står på marken. Där var ju en katt. Vad gör du där? Vad gör du där? Jag ska ta ut den nu, så du får faktiskt hoppa ner, Siri. Så där. Välkommen ut. Tack. Jag ska flytta på den här byrån för att jag ska sätta en sån här ställning som jag satte där på andra sidan på den här väggen. För här går det inte att ha en sån här, för att här inne är någon sån här låda som typ täcker några rör. Så att det kan liksom inte stå på den här. Där var du. Hade du passat på att lägga dig där? Det kanske den andra katten också här då. Får jag göra av med er. Så det var här jag snackade om innan, när jag sa att jag så här skulle sätta ännu en sån här. Jag ska bara mäta. Så att jag vet i framtiden hur långt upp det är till taket. Det är 76. Så
Det får ju plats att sätta en till av de här kortare ovanpå denna korta. Och sen så kommer det typ upp hit och sen ovanpå det sätter jag den här långa. Så att den ligger ända upp i taket. Så blir det ju ännu mer plats till att antingen sätta en stång så att man kan hänga kläder. Eller ha trådbackar så att man kan vika in och lägga kläder. Det beror lite på så här vad jag känner att jag kanske behöver och ja, vad jag vill ha där. Här har jag som sagt inga trådbackar att sätta dit för att de är slut. Det är lite tråkigt att han inte är trådbackar för det är egentligen det jag behöver. För det är ganska mycket som behövs liksom vikas in. Men ja, vi får ta det senare. Och jag tänkte så här att jag tror inte jag ska köpa de trådbackarna som vi har här nu. För de här är ganska öppna. Men det finns såna här som är i mesh-modell. Som är mycket tätare. Och då ramlar liksom inte så här mindre saker igenom. Och det känns bättre till typ mina strumpor och sånt. För jag har små fötter. Så typ så här små nylonstrumpor och typ små så här korta strumpor kommer ju liksom ramla igenom de här hålen typ. Det som vi hänger upp nu är såna här grejer som jag har antingen så har jag inte använt det överhuvudtaget utan det är helt nytt och aldrig använt. Eller så är det saker som jag har använt så här bara några timmar eller en dag och det liksom inte behövs tvättas än. Det tänker jag att jag ska ha där. Även på denna här inne ska jag sätta dit de här askarna. Men här är det bara liksom på själva den här. Så att ovandelen och den nedre delen sitter ihop. Och sen så har jag ju några kvar. Så jag tänker att den här kan jag använda till den här så länge. Jag har ju ändå att ta av. Så kan jag sätta fler här. Så sitter de ihop. Cool. Tanken är ju sen att den här ska flytta ut ur det här rummet. För jag tänker att vi ska ha den här byrån i hallen. Eftersom jag inte har trådbackarna. Så blir det ju lite svårt att vika in massa saker. Så jag behöver ha kvar den här till så här underkläder och sen även så andra saker som jag ska vika in. Jag ska ta in den så här så långt som det går. Som sagt, där är en grej där bak. Så man kan inte sätta den hela vägen in. Men här är ändå fortfarande liksom mycket plats här. Man kan dra ut liksom hela lådan så här utan problem. Samma sak på den här, man kan dra ut hela här liksom. Man kan stå här och ta kläder där. Så den är liksom inte i vägen. Det är bara att den står väldigt långt ut. Men ja, det får den göra. Så min tanke nu, så länge, när det ser ut så här, är att jag ska hänga upp byxor här. Antingen sen så ska jag ha byxor så här hängandes. För de blir ju mindre skrynkliga. Men då tänker jag att jag kanske ska ha dem där på den här. På den här extra lilla sen. Att den är bra till byxor. Men nu. När det liksom inte finns. Så kör vi så här så länge. Vi har ju faktiskt köpt nya galgar. Ett tips när det kommer till galgar. Det är att köpa så smala galgar som möjligt. Alltså ni vet sådana här stora typ i trä. Eller stora i plast. Alltså de är värdelösa för att de tar upp så mycket plats. Liksom på en sån galge. Det är typ den här tjockleken. Kan man hänga hur många blir det här? 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken av de här små galgarna. Så man får ju plats med super mycket mer kläder. Om man har väldigt smala galgar. Var har jag koftor? Innan har jag haft mina kläder sorterade efter färg. Men jag har inte gjort det denna gången utan jag har sorterat efter vad det är för klädesplagg. Så först har jag så här typ linne, så här toppar, jag har skjortor, så här blusar, jag har koftor, jag har tjocktröjor. Och alla längst bak har jag klänningar. Här har vi lite
träningströja. Den tänker jag att jag också har här i denna lådan. Underställ. Kanske inte så jätteaktuellt just nu, mitt på sommaren. Jag behöver göra plats här uppe. Så allting som är här behöver komma ner. För att här uppe har jag tänkt att jag ska sätta alla våra skor. För att vi har inte plats för dem i hallen. Och jag vill verkligen få upppackat alla flyttlådorna i hallen. Och typ allt som står där nu är skor. Så vi får bort det och liksom få upp det här. Nu kommer det bli så att det blir en massa oordning här. För att allt får inte plats i den här byrån. Jag har liksom mer kläder än vad den här rymmer. Så jag kommer få lägga det lite så här buller om buller och så som jag egentligen inte skulle vilja ha det. Men som sagt, det är ju bara lite tillfälligt. Nu har vi ju bott här i lite mer än en månad. Så nu känner jag ju verkligen så här att jag vill få bort flyttlådorna. Och få dem liksom upppackade. För att de är i vägen. Så istället för att det ligger i flyttlådor och står i vägen överallt och man så här inte hittar någonting av det man vill ha. Så får det hamna lite här och var. Och ska ställa den. Där. Här var en sån här flyttlåda som vi inte trodde alla låg kläder i. Men det gjorde det. Och här kan jag också då hitta massa saker som jag har varit av med och undrat var fan har det tagit vägen. Just i denna så var här mest bara typ hoodies. En jorda tum! Yay! Vi har en påse full med kläder. En del pyjamas så. Och det har vi faktiskt i sovrummet. Cykelshorts. Det får faktiskt ligga här nere. Vi behöver nu köpa trådbackar lite tidigare än jag trodde för att det är nu jag hittar alla kläder. Den här vill jag också packa upp. För att här är ganska mycket så här sommarkläder. Alltså typ shorts och sånt. Alltså de här. Alltså när jag hänger dem. Annars kommer jag inte hitta dem igen. Samma sak så här med typ klänningar och sånt. Som jag, eller inte klänningar. Kjolar. Som jag vet att jag liksom, jag kommer vilja ha de här på mig. För mina linnebyxor. De här måste jag sy in dock. För de är jättestora. Men de kan också få lov att hänga. Ännu en låda tum. I denna lådan här så är det kläder som inte passar mig. Dock får det inte plats mer i själva plastlådan. Så att jag ska bara vika det och lägga det ovanpå. Men jag ska flytta över denna här. Så i framtiden tänker jag att vi ska skaffa en till sån kanske som man kan sätta ovanpå bara så att man har det samlat där. Jag gör aldrig om misstaget att sälja av och typ donera bort hela min garderob för att jag har en ny storlek. Aldrig någonsin. För om man säger att det skulle bli den där storleken igen så har man ingenting att ha på sig. Så jag sparar det här. Hjälp att ramla nästan. Nu äntligen är här ju ordentligt med plats. Och här har jag ju tänkt att jag ska ha mina skor och väskor. Eller väskor. Där är nog bara en. Jag tänker sen i framtiden att jag ska köpa skohyllor. Så att jag liksom får plats med mer skor. Men det här får funka så länge. Här har vi en väska. Sen så tänker jag att jag så här displayar mina fina skor här framme. Jag vet inte ens hur det är bäst att ställa skorna. Ta typ mer plats, eller mindre plats så där. Aj, det är så mycket katter på de här skorna. Något som jag och Sebbe också har köpt är såna här hängare.
Fan, man måste bygga ihop den här också. Jag behöver inte en skruvdragare för att sätta fast den faktiskt. Så denna sätter vi här. Tada! Och här hänger vi alla små väskor. Denna hade jag på min bal. Den är jättefin. Jättebra sätt att spara plats. Man kan ju hänga annat än väskor här också. Jag ska vara så jävlig att jag ska, aj! Jag går in i allting. Att jag ska sätta in en hel sån här låda med skor. Det är lite som att spänna Tetris här. För alltså de här får inte plats någonstans just nu. Så de får faktiskt stå här i den lådan tills bättre lösning hittas. Alltså det är så jävla omotiverande att hålla på i lägenheten just nu. Det blir liksom samma problem varenda gång jag packar upp någonting nytt. Vi har ett förråd i källaren. Och det förrådet är proppfullt. Där är ju saker som ska stå i förrådet. Men anledningen till att det är så himla fullt som det är just nu, det är ju för att vi har våra utemöbler där. Och de utemöblerna ska ju inte stå där. Utan vi ska ju ha dem på balkongen sen. Men jag måste först bygga själva kattnätet innan jag sätter ut möblerna. Och det har inte riktigt varit väder för det framförallt. Och sen så har vi haft så mycket annat att göra så det har heller inte direkt funnits någon tid. Men förhoppningsvis så kan jag påbörja det nästa vecka. Så egentligen så här, varenda gång jag packar upp någonting och får flyttlådor tömda här uppe nu, så spelar det liksom ingen roll för att jag kan inte liksom vika ihop dem och gå ner och lägga dem någonstans. Utan de får liksom bara så här fortsätta stå här uppe och ta plats. För jag har ingenstans att lägga dem. Det känns liksom inte som att det blir framsteg. För det ser typ likadant ut efter som där jag börjar. Så även fast jag så här har gjort jättemycket i något rum så känns det som att jag inte har gjort någonting. Vi har ett problem. Allt det här är jackor. Och här är ju ganska mycket som ni kan se. Men alltså där är inte plats för dem någonstans. Jag kan absolut inte få in dem i klädkammaren. De enda garderoberna vi har utav det är de här två. Och här är inga, alltså så här klädstänger. Inte där. Och heller inte där. Och om vi hade hängt det här så hade det tagit upp båda garderoberna. Och då har vi liksom inte plats med allt som ska vara här. Här inne. Så då får vi liksom så här ytterligare ett problem med allt annat. Jag ska organisera här bättre. Men även här är det här problemet med att här behövs fler trådbackar. Men jag kom på en liten idé här. Nu är jag faktiskt lite finare här. Här står inte lika många lådor. Jag har kunnat flytta tillbaks de som stod längst fram. Och så har jag tagit bort flera lådor. Så nu är det så här. Men jag har en liten plan här. Om man ska sätta upp en sån gardin som jag satte i badrummet därifrån till dit. Så att hela denna liksom inte syns. Jag ska ju ta ner hatthyllan som sitter på denna väggen. För att vi har ju redan våra kläder mer i hallen. För jag tyckte det var mer logiskt än att behöva typ gå in i halva lägenheten för att hänga av sig jackan. Känns jättedumt. Så den ska jag ta ner. Vi ska inte ha den där mer. Men jag tänkte om man ska kanske försöka göra någonting här. Kanske sätta upp någon hylla på väggen. Kanske den som var där inne. Sätta den där istället. Och hänga jackor där. Och då får liksom stänga av och få bort det fula. Så har man en gardin framför. Jag är en sån här. Jag är en gardinhatare. Jag hatar när man har ett utrymme. Och man sätter en gardin framför. Alltså det är det fulaste jag vet. Nu har jag det så i badrummet och jag kommer troligtvis få ha det så här också. För att det finns inte riktigt någon annan lösning. Det är liksom så här ett bra sätt att dölja grejer utan att så här behöva ta hål i väggar och grejer. Så det kommer säkert bli så. Men egentligen så tycker jag själv att det är jättefult. Oavsett vad så kvarstår ju liksom problemet att vi inte har någonstans att ha våra jackor. Och jag vill inte ha dem nere i vårt förråd. Absolut inte. Om det är någon av er som har en smart idé så kan ni skriva det i kommentarerna. Ni måste köra den här shorta. Som har intagit en ny plats.
Så länge innan vi har funnit en lösning här så får jackorna ligga här. Och ni ser ju, det är liksom så här problemen, bara flyttas från ett ställe till ett annat. Men nu är soppåsarna här. Men någon gång kommer det bli bra. Jag tycker också det är skönt att liksom så här vänta med att göra saker. För att ibland så är inte ens första idé den bästa idén. Det är bra att låta det gå lite tid, känna efter och verkligen så här tänka igenom. Är det här en bra idé eller inte? Ofta så kommer jag alltid på bättre idéer senare. Och sen är det också så här skönt att liksom bo in sig i lägenheten och verkligen känna efter vad man vill ha saker och ting. Jag har ju liksom redan hunnit ändra mig flera gånger med flera grejer. Jag har flyttat mitt kontor 3 gånger. Det är också bra att liksom så här låta vissa grejer vara, även fast man stör sig som fan på det och det är väldigt stökigt, så är det ibland bra att bara så här vänta ute lite. Men ni ska få se slutresultatet i alla fall i klädkammaren. Da-da-da-da. Så här blev det. Wow. Det är skönt att liksom så här kunna bara gå in och kunna stå här och få plats. Innan har liksom jag och Sebbe så här fått hänga över här alla påsar och försöka komma åt saker i byrån och sånt. Nu kan man bara gå in här och man får plats. Så den här sektionen blev ju Sebbes sektion. Hans hängande grejer är här. Och sen så har han liksom kalsonger som på. Han får ha sina byxor där. Hoodies där. Sen så fick jag ju massa grejer där. Jag tänkte att här ska vara fler trådbackar sen. Och sen så får Sebbe ha sina grejer där. Här blev det så här. Här är ju så här kläder som jag har använt. Eller inte alls har använt. Här är ju ingenting. Här ska fyllas på med trådbackar. Så att jag kan tömma denna. Och som sagt, en till sån. Så att den är ända upp i taket. Och sen någon annan lösning med det där. Och även här uppe är ju jättemycket mer plats. Så här kan man ju ha mer saker sen. Finskorna fick ju stå här. Och även den där väskan. Och här får jag också bli en bättre lösning sen. Sen så har vi mina kläder. Och det här känns ändå bra. Men som sagt, här blir ju också lite annorlunda senare. Och så har vi byrån här. Som är lite provisorisk. Men det blir ändå bra. Så länge den står här. Och sen det sista. Väskorna här på dörren. Det var allt. Nu är det klart. Jag hoppas ni har tyckt om videon. Vi ses i nästa. Hejdå!